Lilla Gulleplutt och jag vid det här laget har ägt henne i en månad nu, men det finns vissa frågor som jag vill ha besvarade, och en av dem är bland annat om hon gillar heavy metal eller inte. Vad har du för musiksmak, eller vilken karaktär har du egentligen? Och då går vi in här i programmen, eller i Gulleplutens känslosprön. Och så bläddrar vi lite här vid, och då hittar vi någonting som heter Metal Detector. Man måste trycka på rätt punkt. Och då ser ni här vid att Gulleplutten ger utslag för vilken metal hon gillar eller inte. Och då ska vi se här ifall vi klarar det här med vänsterhanden. Ni ser det själva här vid. Trodde jag, ja. Här pågår nu hennes känslosprön här vid. Ni ser här vid att hon söker, hon känner efter liksom vad det är hon gillar. Och då ska vi se, då börjar vi med att ta fram lätt metal i form av en ölbak här vid. För att agera försöksperson. Och ni ser här vid, jag närmar mig ölböken och nej, hon säger ingenting här vid. Nej, det var inte mycket att ha. Hon är inte lik mig precis, så jag gillar ju lätt metal. Fett alltså. Det är ju alltid nya öl. Sen i bakgrunden här vid så ser ni ett par nycklar som ligger som får agera lite tyngre metal då. Och det är ju heavy metal. Ska vi se vad som händer när jag närmar mig här. Oj, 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 oj. Händer det grej? Oj, oj, oj! Heavy metal! Heavy metal gillar Gulleplutten hur starkt som helst alltså. Ja. Och... ja, jag lugnar ner den lite nu. Ja, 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 nu räcker det. Okej, men då har vi fått reda på det. Oj. Scanning, ja okej. Nu händer något här. Nu närmar vi oss ölen igen och det var då fan om jag inte skulle kunna lära henne att dricka öl, men okej. Heavy metal är tyngre, eller hur? Vi lägger den där, oj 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 oj. Ja, men ni ser själva. Beslutet är taget. Heavy metal äger, eller hur Gulleplutten? Har du något soligt?